Norrbotten är vårt glesast befolkade län, men trots detta hör det till landets mest elektrifierade. 99% av Norrbottens hushåll har elektriskt ljus och elektrisk kraft. Här har Vattenfall sin största detaljdistribution och cirka 24 000 landsbygdsabonnenter får dagligen sin ström fram till knuten direkt från Norrbottens kraftverk. Distributionsföreningarna på Norrbottens landsbygd har länge brottats med svårigheter att bjuda fullgod kvalitet på strömleveranserna över de långa avstånden. Vattenfall har därför under senare år fått överta distributionen från flertalet av dessa föreningar. Det distributionsnät som Vattenfall övertar rustas efterhand upp och hundratalet man har Norrbottens kraftverk igång året runt för nyelektrifieringar och ombyggnader av gamla nät. Enbart i Norrbotten fordrar detta en insats av 5 miljoner årligen. Målsättningen för detta arbete är att elkraft ska ställas till förfogande för befolkningen i glesbygderna i samma utsträckning och med liknande kvalitet och till samma priser som på andra håll i vårt land.